Hör nu, ställer de sig upp. Dags för hymnen här i Bern Arena. Ja, det är alltid känslor. Så är det när de drar igång. Alexander Nettelund som framför hymnen Tro i våra hjärtan för att värma upp hemma publiken, och 5500 är nästan alltid utsålt, för det är klart det är inte något undantag idag.